det är det. Jag vill ju verkligen gärna inkludera alla i min standard, så jag vill ju inte någon ska tala upp. Det behöver man inte göra. Man kan vara en snäll komiker. Jag har skrivit ett skämt som jag tror faktiskt är nästan helt omöjligt att tala upp över. Ni kan försöka, det är som teflon. Det är en klassiker, jag har gjort om det, det börjar nu. Två tomater skulle gå över vägen. Ekologiska. Den ena gick, den andra kom lite efter. Han var rullstolsburen och har jättebra kompisar ändå. Och då kom en bil körandes, framförd av Sigrid, 76 år gammal. Kvinnor är statistiskt sett bättre bilförare. Även om det inte finns några biologiska skillnader mellan könen. Tomaterna hörde inte bilen. För det var en elbil. Men Sigrid, hon såg ju tomaterna, så hon bromsade in. Eller bromsade in, hon hade anpassat sin körning tidigt. Hon började bara släppa på gasen tidigt och så rullade den. Stannade 10 meter framför det övergångsstället. Tomaterna klarade sig alldeles utmärkt, så det slutade lyckligt. Och då vände sig den ena tomaten och sa till den andra, kom nu ketchup så går vi. Och nu undrar ni kanske varför tomaten hette ketchup om man aldrig blev påkörd av bilen. Men det var för att han valde att identifiera sig så.